Aj! Aj! Ah! Skona mig! Aj, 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 aj. Ja. Tata. Okej, sådär. Nej, men... Nej, snälla, nåd! Nej. Okej. Nej. Ni vet att mitt ansikte är mörkt. Tänkte ni att jag hade en sol? Nej, men... Ja, det är min advokat här. Ja, advokat! Nej, du skämtar. Nej, det här går ju inte. Nej, alltså. Nej, det är inte okej. Fuck you. Det är inte okej det här, alltså. Alltså, nej. Alltså. Ja, alltså, bombardera inte mig med min röst. Alltså, fuck. Nej, men. Men snälla. Buddy. Aj. Där flög en kudde. Ja, det är min advokat. Ja, det är min advokat. Det är inte... Ja. Love. Så. Okej, jag skjuter då. Nej, men du slänger ju på min mitt. Aj! Åh, där. Så. Kör vi med? Nej, det gör vi inte. Nice. Hörru, nej, Love, gör inte. Nu börjar det sen. Okej. Ja,